hej, idag tänkte jag vlogga. Och jag vet att ni är väldigt många som har undrat varför jag inte har laddat upp någonting på väldigt länge nu. Och det är inte så att jag inte har velat ladda upp någonting, utan det är snarare så att jag har inte kunnat ladda upp någonting. För att jag har varit jättesjuk. Jag var jättemagsjuk. Jag var faktiskt så otroligt sjuk att ambulansen fick komma hit, för att jag var jättedålig. Jag låg och krampade och var riktigt, riktigt dålig. Jag var knappt ens i medvetande. Så att, ja, nej, jag var riktigt dålig. Så det är därför. Och efteråt, efter jag blev frisk, vilket tog ganska lång tid, så var min kropp kaos. Min kropp reagerade väldigt starkt på att jag hade varit sjuk. Min kroppstemperatur sjunkte så att det var farligt lågt. Den liksom bara sjönk ner. Och jag gick typ runt så här, här hemma. Och allting snurrade och det var väldigt obehagligt faktiskt. Och sen så ökade den lite. Jag har väldigt låg kroppstemperatur. Normalt sett, alltså min normala kroppstemp är 35. Så då kan ni bara tänka er vad den kan ha legat på. Det var farligt lågt helt enkelt. Så att jag har fått koncentrera mig på att göra det som jag måste göra. Alltså ta hand om juvelia, ta hand om djuren, fixa här hemma. Sånt som måste göras har jag fått prioritera. För att jag var jättedålig långt efter att jag blev frisk. Även om jag var frisk då, så var det här med min kroppstemperatur att den sjönk emellanåt jättelågt. Och det var faktiskt ganska jobbigt. För att ja, jag mådde väldigt, väldigt konstigt och det kan faktiskt vara riktigt farligt. Så jag fick inte anstränga mig för mycket och sådär. Men ja, det är i alla fall därför som jag inte har laddat upp någonting på YouTube. Men nu är jag tillbaka och hoppas på att kunna ladda upp så pass mycket som jag egentligen ska. Jag ska egentligen ladda upp måndag, onsdag. Sen minns jag inte, för jag tror jag har ändrat. Jag vet inte om det är lördag eller fredag eller vad jag ändrat till. Vi får se. Jag minns inte, men det står nere i beskrivningen ifall ni är nyfikna. Jag hoppas på att kunna ladda upp så mycket som jag egentligen ska göra. Så där är mitt mål i alla fall. Eller ja, först och främst mitt mål är en gång i veckan, sen två. Och sen ökar vi upp till normalt. Igen, hoppas jag. För att jag tycker ju att det är jättekul att ladda upp videos till er, spela in dem. Redigera är väl sådär, tycker väl jag. Men jag älskar ju att spela in framförallt. Lilla Juvelia ligger och sover i vagnen bakom mig. Hon sover? Ja, det tror jag. Hon rör sig så mycket även om hon sover ibland så man tror att hon är vaken fastän att hon sover. Hon har väl fått det lite från mig, tror jag. Jag är också väldigt aktiv. Jag tycker om att göra saker. Men nu är tanken att jag ska spela in ett samarbete först och främst. För det måste göras. Sen så kanske gå ut och mocka eller någonting. Jag måste ta lite tvätt. Jag måste diska. Ja, jag har lite små saker som måste göras. Och sen när Joakim kommer hem, han jobbar nu. Han kommer hem om typ 4 timmar. Och när han kommer hem så ska vi iväg och köpa bommar. För jag har börjat hoppa igen. Det är så otroligt kul. Jag har ju ingen hopphäst, som ni kanske vet om ni har följt mig. På min lilla resa när jag köpte Tisin, eller fick Tisin. Jag fick henne av Joakim. Han köpte henne på Alla Hjärtans dag. Förra året blev det. Till mig. Och ja, jag hoppade henne en del. Hon hade inte hoppat tidigare, så hon hoppade inte högt. Hon hoppade inte bra. Men hon hoppar över. Och igår gick det faktiskt helt okej. Mot slutet måste jag säga, även om det var första gången jag hoppade henne på väldigt, väldigt länge. Eftersom att jag inte hoppat under graviditeten och jag har inte hoppat nu efter snittet heller. För att det har gjort ont, jag har inte ens galopperat, nästan ingenting. Jag har provat galopp en gång för typ 2-3 veckor sedan och då gjorde det jätteont. Så då fick jag bryta ner till trav. Hade lite ont så jag fick skritta resten av då, den ridturen, för vi var ute i skogen och red. Men sist, igår blir det ju, det var ju igår, så kände jag ingenting när jag galopperade. Så jag testade hoppa lite smått
Och jag kände ingenting alls, vilket är så otroligt skönt. Och förra veckan så trillade jag till och med på mage. Jag kände ingenting. Vilket är jätteskönt. För jag har haft lite problem med att det har gjort ont när jag har rört mig. Inte så här jätteont, men ändå att jag har känt av det. Och då är det ju för tidigt. Läkaren säger det att känner man av att det gör lite ont, då är det för tidigt. Då ska man vänta, men gör det inte ont, då är det bara att köra. Så att nu gör det inte ont. Och det är jätteskönt. Så jag hoppade lite igår. Det gick väl helt okej, tycker jag. Ja. Med tanke på hur länge sedan det var jag hoppade då. Och att hon inte är en hopphäst, så får jag väl tycka att det är helt okej. Även om det inte var det allra vackraste. Men i påskpresent så fick jag Cavaletti-block av Joakim. 4 stycken. Så det var de jag hoppade igår. Vi har även ett hopphinder. Men det lägsta på hindret, eller hinderstöden då, det är 50 eller 55 centimeter. Jag minns inte helt. Jag tror det är 50 centimeter. Och jag kände inte att jag vill börja med 50 centimeter på en häst som knappt kan hoppa 50 centimeter. För att hon har inte hoppat innan jag har haft henne. Och sen dessutom efter att jag blivit snittad, det är bättre att börja lågt. Så att det var väl kanske 40 centimeter? Nej, 35 kanske. Ja, det var ju väldigt, väldigt, väldigt lågt. Men det är ett framsteg att vi tog oss över hinder nu efter jag blivit snittad. Så jag är nöjd ändå. Det är ju inte höjden som spelar någon roll. Så är det ju. Utan jag är bara nöjd över att jag klarar att ta mig över hinder. Och att jag har klarat att galoppera nu efter snittet. Det är jag jätteglad över. Men nu ska jag inte sitta här och babbla alldeles för länge. Jag ska spela in samarbetet. Sätta på en tvätt. Sätta på diskmaskinen. Hänga upp tvätt. Plocka in tvätt i garderoben. Hästen har fortfarande mat ute, så behöver jag inte fylla på. Det är så bra för jag kan se det från fönstret. Jag ser dem från fönstret hela tiden. Jätteskönt. Men eventuellt gå ut och mocka och så. För jag vet inte om jag hinner det senare idag. Se. Ja, nu ska jag i alla fall spela in ett samarbete. Nu har jag spelat in samarbetet till Instagram. Och jag ska mocka heter det. Hjärnsläpp. Jag ska mocka. Eller i alla fall påbörja. Vi får se hur långt jag hinner. Om jag hinner göra allting nu eller hur det ser ut. Men jag ska i alla fall mocka. Så får vi se vad jag hinner mer. Det ska ju egentligen fyllas på mat och sånt med. Gnäller hon nu? Nu gnäller hon. Vänta lite. Nu så är Juvelia nöjd igen. Jag ska ta och mocka lite. Och sen blir det väl in och tvätta lite, diska. Sånt tråkigt som behöver göras innan vi gör något annat. Juvelia spydde ner hela sina kläder. Så det blev in, byta blöja gjorde vi samtidigt också och byta kläder. Hon hade på sig en jättegullig vit body med hjärtan på. Och dessa pullarna och pyret byxor. Men hon spydde ner det. Detta ska ju tvätten. Så det blir att välja någonting annat. Vad vill du ha på dig? Något skönt. Något som inte är för varmt. Det är jättevarmt ute idag. Så otroligt skönt, verkligen. Jättevarmt och skönt. Det är lite för kallt med kanske linne eller body. Eller body, nej. Linne eller shorts menar jag. Men det blir typ någon sval body tror jag. Eller någon klänning kanske. Ja, det är alltid lika svårt att välja. Lika svårt att välja till henne som att välja till sig själv. För mig så är det ju väldigt viktigt att hon har på sig någonting som är skönt. Jag skulle ju aldrig sätta på henne ett par jeans, hon har inga jeans heller. Jag köpte några, eller jag köpte inte, men vi köpte så här stora begagnade paket och då var det en del jeans i faktiskt. Men vi har inte använt dem och vi har till och med plockat bort dem för det känns inte skönt. Det känns inte skönt. Speciellt inte till så små barn. Så klänning eller body. Eller tröja och byxor till då. Kan dessa passa tro? Alltså det är så osäkert om vad hon har för storlek just nu. För hon växer så otroligt mycket. Men dessa kanske kan passa. Dessa är så gulliga. Så finns det en matchande tröja till. Vi tar och testar dem.
Det är så gulligt så jag måste bara visa er. Alltså kolla vad gulligt. Små byxor, en liten tröja. Så söt. Är du söt? Du blir så stor tjej. Så stor tjej. Oj. Så stor tjej. Hon har blivit jättestor tjej. Och hon kan hålla huvudet helt själv. Det har hon kunnat länge nu. Inga problem. Nej. Du har blivit jättestor tjej. Ja, vad hände med mammas lilla bebis? Var tog hon vägen? Ja, var tog mammas lilla bebis vägen? Ja, du är stor tjej. Oj. Ungefär en gång i veckan så brukar jag få gå igenom fatväskan. För så här många plagg, ganska många plagg här i, har ju velat gått igenom på 2 dagar när vi har varit iväg. Och då har vi inte varit iväg över hela dagarna. Så jag brukar få gå igenom den ungefär en gång i veckan. Se så det finns kläder, så det finns blöjor. Mat ska alltid finnas i, men den ska inte ha blivit för gammal. Alltså inte färdigblandad mat då, utan ersättningspulver. Och allt som behöver finnas, jag går igenom så det finns tillräckligt med våtservetter. För hemma så brukar jag använda tvättlappar. Men sen finns det även våtservetter också. För emellanåt så måste vi tvätta burken som vi har vatten i. Och då har vi våtservetter framme också. Så att det finns redan när vi tvättar den. Men jag föredrar de här tvättlapparna, inte våtservetter. Men när man inte är hemma så är det ju lättast med våtservetter. Det underlättar. Sen kolla så att det finns nappar. Titta, här var det tomt. Det ska ligga 2 stycken i denna. Så sånt får jag gå igenom en gång i veckan. Så att det brukar bli ganska tomt efter en vecka i skötväskan. Och fullt med smutstvätt istället. Jag ska packa ner den här påsen till smutstvätt. I något fack eller någonting. Juvelia, hon ligger och leker, om ni undrar vart jag har lagt henne. Eller vad hon har tagit vägen. Hon ligger och leker. Hon har jätteroligt. Viftar och skrattar och sådär. Här har vi mat. Det finns 1, 2, 3, 4 stycken. Det räcker. Här i har vi en napp kvar. Här har vi tydligen min polaroidkamera också. Allt hamnar i skötväskan. Necessär. Denna. Det ska finnas en till necessär här. Jag har 2 necessärer. Det är så handsprit och sånt som man behöver ha den där. I necessärerna. Liten elefant. Leksak. Skötbordsunderlägg. Extra tröja till mig. Det har jag lärt mig. Att man behöver ha. Så. Lite blöjor. Ännu fler blöjor. Blöjor går åt. Sen har vi lite kläder. Vet jag inte riktigt hur det är tänkt. Där har vi en outfit. Där har vi en outfit. Och där har vi en outfit typ. Så. Vänta, inte dessa. För små, jo. Det är storlek 50, det passar inte längre. De är ju till och med för små. Viktigt att man kollar igenom. Den ska vi fylla med nappar, den ska vi fylla med nappar. Det hårbandet ska vi inte ha där i. Något gosedjur och filt ska ner. Men först fler kläder vi hade plockat fram här. En one piece. En klänning. Sockar. Body, tröja, byxor. Hej! Hej på sänga! Blä! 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 Då var det dags för klädbyte igen. Alltså kolla in det här. Det är liksom hela vägen hit bort.
Hur lyckas du? Hur lyckas du, älskling? Var det en bebis där? Var det en bebis i kameran? Ja. Ja. Trevligt. Ja. Nästa klädbyte. Alltså de som säger om en 8-10 klädesplagg räcker i de minsta storlekarna, för de skiter ändå inte ner sig så mycket. Hur? Hur lyckas man alltså ha bara 8-10 plagg till så här små? Nej. Alltså vi byter på Juvelia kanske 5 gånger om dagen, ibland mer. För att hon ser ut så här, och jag tycker kanske inte det är jätte schysst att låta henne gå i jätteblöta kläder. Jag själv hade inte velat gå i blöta kläder. Så då vill jag inte låta henne göra det heller. Och de där dräglisarna, de är bra när det är små spyor och så. Men ja, när det går ända bak i nacken så gör de inte så mycket nytta. Nej, har du en bebis där i? Åh, oh, det är ju det. Ja. Det blir ombyte i alla fall. Men jag är fortfarande chockad över alltså alla som sa i början att man behöver bara 8 eller 10 plagg till när de är så små i de så här minsta storlekarna. För hon är ju ändå på 56-62 nu, så att det är ju bland de minsta storlekarna. Mm, nej. Man behöver definitivt mer. Och jag får säga ursäkta högen och så hur det ser ut i spjälsängen. Det är för att vi håller på att rensa ur kläder som är för små för henne. Ja. Vi håller på att rensa ut kläder som är för små. Ja, nu blir det ombyte. Så du slipper ha på dig det där. Ja, nu byter vi. Titt ut! Titt ut! Titt ut! Titt ut! Är det kul? Ja, det är roligt. Det är roligt. Kom, älskling. Nu var det inte bra ljus här. Men Joakim har precis kommit hem. Juvelia har däckat i vagnen. Hon var jättetrött. Ja, Cassie, du får gå ut snart. Och jag ska ta fram ett par skor, för det är för varmt med vinterskor nu. Ja, jag ska släppa ut dig. Ja, jag ska släppa ut dig. Dessa är mina favoriter, de är så skitiga dock, så jag måste ju tvätta dem egentligen. Men jag kör på dem, så jag tvättar dem typ imorgon eller något. Jag behöver ju ett par skor ha nu. Och jag tycker inte om skor som är jobbiga och svåra att få på. Jag vill ha så att jag bara stoppar ner foten i dem. Det föredrar jag. Så, ska jag andra skon på bara. Sen ska jag släppa ut Cassie och så ska vi dra och köpa lite bommar. Det är typ 20 minuter bort kanske. Något sånt. Så en liten, liten bit. Men det ska nog gå bra. Juvelia är enkel att ha med sig. Och ja, för oss kvittar det ju. Så Cassie. Ja. Nu så har vi varit och köpt bommar och det blev massa krångel. Men allting löste sig i alla fall. Och nu har vi även varit på Willys för att vi skulle köpa lite alkoholfri öl till vårt bröllop. För vi ska gifta oss i sommar. Jag har nog inte sagt det på YouTube för att jag inte varit så öppen med det. Men ja, vi köpte vi lite till. Jag ska bara hitta bältet. Så nu ska vi ta och dra hem. Nu är det faktiskt nästa dag, för vi kom hem så pass sent eftersom att det blev problem med bommarna. Och sen efter det så skulle vi till Willys och vi hade en del att göra. Och det var mycket sånt som man inte kan filma. Man kan ju inte filma in i mataffärerna. Jag vet att många gör det ändå, men man får inte filma i mataffärerna. Och om man gör det så är det stor risk att det kommer personal och säger till en och ber en radera materialet och så. Och då tycker jag att då vill inte jag lägga tid på det. Utan då satsar jag på att lägga tid på att få det klart så jag kan vlogga sen. Men det blev otroligt mycket igår kväll. Så det blev inte så att jag vloggade färdigt. Men jag hade tänkt att avsluta vloggen här. Så ska jag... Ja, jag tror jag ska vlogga idag också faktiskt. Jag kör nog på det. Så får ni väl titta på nästa vlogg om ni är nyfiken på bommarna. För vi ska ta ordning på dem idag.
Men jag hoppas att ni har gillat att hänga med mig idag. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video. Och glöm inte bort det viktigaste av allt, som är att sprida kärlek. Hejdå!